åt och drack. Och de drack åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, fader Abraham, fader Abraham. Fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack. Och de drack åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, fader Abraham, fader Abraham. Fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack. Och de drack åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, fader Abraham, fader Abraham. Fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack. Och de drack åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, höger fot, vänster fot, fader Abraham, fader Abraham. Fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack. Och de drack åt. Och sen gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, vänster fot, huvudet, fader Abraham, fader Abraham. Fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack. Och så gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, vänster fot, huvudet, kroppen, fader Abraham, fader Abraham. Fyra söner hade Abraham. Och de åt och drack. Och de drack åt. Och så gjorde de så här. Tjo, hej! Jag har en gammal kasse som heter Ingeborg. Jag armar hennes gester när hon går på stadens torg. Och så vajar hatten, och hatten vajar så. Och så vajar hatten, och hatten vajar så. Jag har en gammal faster som heter Ingeborg. Jag härmar hennes fester när hon går på stadens torg. Och så vajar fjädern och fjädern vajar så. Och så vajar fjädern och fjädern vajar så. Jag har en gammal faster som heter Ingeborg. Jag härmar hennes fester när hon går på stadens torg. Och så vajar karlen, och karlen vajar så. Och så vajar karlen, och karlen vajar så. Jag har en gammal faster som heter Ingeborg. Jag härmar hennes fester när hon går på stadens torg. Och så vajar muffen, och muffen vajar så. Och så vajar muffen, och muffen vajar så. Jag har en gammal faster som heter Ingeborg. Jag härmar hennes fester när hon går på stadens torg. Och så vajar kjolen, och kjolen vajar så. Och så vajar kjolen, och kjolen vajar så. Jag har en gammal faster som heter Ingeborg. Jag härmar hennes fester när hon går på stadens torg. Och så vajar faster, och faster vajar så. Och så vajar faster, och faster vajar så. Jag har en gammal faster som heter Ingeborg. Jag härmar hennes fester när hon går på stadens torg. Och så vajar torget, och torget vajar så. Och så vajar torget, och torget vajar så. Lilla Olle i skogen mellan träden han vandrar. Då plötsligt så ser han en jättestor björn. Åh, hollalachi, hollalachi. Jag måste åka förbi på sidan. Hållalachi, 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 hållalachi,
skogen mellan träden han vandrar. Då plötsligt så ser han en padda så stor. Åh, hållala, tjej, hållala, tjej. Holla la chi, holla la chi, quack quack quack. Lilla Olle i skogen mellan träden han vandrar. Då plötsligt så ser han en jättestor hund. Oh, holla la chi, oh, holla la chi, quack quack quack. Holla la chi, oh, holla la chi, quack quack quack. Holla la chi, oh, holla la chi, quack quack quack. Holla la chi, oh. Lilla Olle i skogen mellan träden han vandrar. Då plötsligt så ser han en jättesnygg tjej. Åh, holla la chi, holla la chi. Holla la chi, holla la chi. Fåglar satt på en gren. En flög iväg. Sen var det bara en, två, tre, fyra fåglar kvar. Fyra fina fåglar satt på en gren. En flög iväg. Sen var det bara en, två, tre fåglar kvar. Tre fina fåglar satt på en gren. En flög iväg. Sen var det bara en, två fåglar kvar. Två fina fåglar satt på en gren. En flög iväg. Sen var det bara en fågel kvar. En fin fågel satt på en gren. Den flög iväg. Sen var det bara grenen kvar. Hänger öronen på dig med, kan du ta dem och vifta med. Kan du smita en rosett, kan du slå en knut och lätt. Kan du ta den på axeln så här, som en tjeck som stadig i gevär. Hänger öronen på dig ner, hänger näsan på dig ner. Kan du ta den och vifta med. Kan du knyta en rosett, kan du slå en knut så lätt. Kan du ta den på axeln så här, som en tjeck soldat blir där. Hänger näsan på dig ner, hänger munnen på dig ner. Kan du ta den och vifta ner. Kan du knyta en rosett, kan du slå en knut så lätt. Kan du ta den på axeln så här, som en tjeck soldat blir där. Hänger munnen på dig ner, hänger brösten på dig ner. Kan du ta dem och vifta med. Kan du knyta en rosett, kan du slå en knut så lätt.
kan du ta den på axeln så här. Som en checksoldat i värld. Hänger brösten på dig ner. Hänger kinderna på dig ner. Kan du ta dem och vifta ner. Kan du kneta en och sätt. Kan du slå en knut så lätt. Kan du ta den på axeln så här. Som en checksoldat i värld. Hänger kinderna på dig ner. Mina fötter, så bra att jag kan gå med mina fötter. Sen sätter jag mig ner när jag blir trött. Och vilar och masserar mina fötter. Mina fötter, de står på marken men de saknar rötter. Med tårna kan jag plocka upp små nötter. Och därför är jag glad åt mina fötter. Fötter, fötter, händer, händer, har de mina händer. Så bra att jag kan ta med mina händer. De kastar brödet när jag matar änder. Sen vinkar jag till dig med mina händer. Mina händer, de håller borsten när jag borstar tänder. Och känner när jag går i mörka gränder. Jag klappar dig på kinden, mina händer. Fötter, fötter, händer, händer, öron, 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 öron. Fötter, fötter, händer, händer, öron, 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 öron. Fötter, händer, händer, öron, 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 öron. Fötter, fötter, händer, händer, öron, öron, öron. Mina öron, så bra jag hör med mina båda öron. Jag hör att någon står och käkar päron. Det smaskar och det hörs i mina öron. Mina ögon, så bra att jag kan se med mina ögon. För blundar jag då kan jag inte se någon. Därför är jag glad åt mina ögon. Jag behöver inte ha någon larm. Håll i stanna.